Johanna Forsgren vill att man vill gärna att ni följer med. Sverige har vi samma laguppställning som igår, förutom nummer 8, Emma Wahlström, som kommer in som mitt nia. På sidorna har vi då Nina och Bellen, Amanda på mitt, Ebba. Ja, Kajsa på vänsterkanten och Ebba på högerkanten. Amanda,
Bellen. Och frikast. Ser de? Emma, Nina, Bellen, Nano. Emma, Bellen. Skjuter i stolpen. Mycket bra. Bellen slarvar och får foten på bollen, höll jag på att säga. Men bollen på foten. Lundahl igen. Härligt. Bra passning till Kajsa som fångade det där. Halkar dock. Dano, Emma, Bellen, Kajsa. Emma, Bellen. Tillbaka. Återigen ett gult kort på norsk spelare. Marius nummer 4. Tyvärr med det utsökade får en varning. Då kör vi igång igen då. Kajsa. Emma. Bellen. Tillbaka till Dano. Emma. Pass upp nu. Darrig inledning utav Sverige här då. Bra, försvaret kommer ihop så här. Bra, kom igen. Gult kort igen på Dorr. Norges nummer 18, Tiring i mörk på solen som HF får en varning. Det borde varit en 2 minuter, det kändes ju som lite grann. Det blev bara en varning. Kör igång igen då. Dano. Kommer nära. Underhandsstopp utav Emma utanför, strax utanför. 5 minuter spelat. Bra försvarsspel utav Sverige. Och det är tur det, för att det står 1-0 till Norge. Bara. Fånga Bellen upp. Fint samspel utav Dano och Bellen. Bellen gör 1-0. Efter en lika studerad. Efter 5 minuter. Fint samarbete. Amanda når den där. Pang, det smäller fint. Norge missar till skott. Och Lundahl upp till Emma, Bellen. Emma, Dano. Tillbaka till Emma. Bellen, fint inspel till Amanda på linjen. Kör på ett. Väldigt vackert för Sverige. Bra försvarsarbete av Sverige. Mm.
Danmark går på skott i ribban. Aj, vi har otur som når norskorna. Översatt. Emma. Dano. I full hastighet springer rakt in i den norska spelaren och blir Stymer. Upp nu. Bra försvar av Sverige. Emma Bellen lugnar ner spelet. Harris manar på spelarna. Frisk. Kajsa. Emma Bellen. Frikast. Emma igen, drar på skott. Målvakten ledare. Pass upp nu. Snabb kontring av Norge, går på skott. Mål. Och vi har reducerat, eller kvitterat rättare sagt, 2-2 efter 8 minuter. Mia Sundberg. Ja, bällen på mitten. Drar den i nedre hörnet där målvakten är med sin stora fot. Slarvigt spel av Norge och det är svensk boll. Lundahl. Vi ser dem. Jag får igång något spel igen. Bellen. Dano på mitten. Dano. Emma. Emma. Bellen. In till Amanda igen. Vackert spel. Och finner varandra. Bellen och Amanda. Och vi har 3-2 till Sverige. Raka ytan. Tufft försvarsarbete, bra försvarsarbete, men gult kort kanske. Och bra räddning av Lundahl, härligt. Lundahl kommer rätt in i matchen. Härligt att se. Emma, Bellen. Vi ser då Bellen och Nina Barmen fram till växa med Bellen. Emma, ut på kanten. Felaktig avblåsning. Hon döms för fot. Tveksam fot. Halvfot kanske man kan säga. Ja, 3-2
till Sverige efter 11 minuters spel nu. En form av dyrt prestation av den norska spelaren som blir avblåst. Svenska klacken är bra med här i Märsta. Och mål, tufft spelat av norskan som får en smäll. Gult kort. Reducerat, 3-3, 3-3. Och vi har Tova Alm inne på plan. Går in på vänsterkanten. Bellen, Amanda, Dano, Tova. Växlar till Dano. Dano tveksam i skottögonblicket. Tveksam igen. Vi har 4-3 till. Och Malin Sandberg kommer in på högerkanten. Malin som gjorde en bra match igår mot Sydkorea. Tova, Kajsa, jonglera med bollen, Tova då, tillbaka till Bellen, Bellen till Malin, Tova. Bellen, Tova, passivitetsvarning och norsk boll. Ja, vi får inte till det riktigt just nu i anfallsspelet. Fortsatt bra försvarsspel och svensk boll. Bellen gör en slarvig passning. Tur är så räddas den upp. Cornelia Dahlström kommer in på mitten. Tova. Aj, aj, aj. Det går inte fram den här. Pass upp nu då. Aj, aj, aj. Och vi har 5-3 till Norge då efter 15 minuters spel. Kärleken till vällagad och kontinat, vår största passion. Vi jobbar med att förädla bra råvaror till en fantastisk slutprodukt. Frukost, lunch eller catering. Hos oss äter du alltid god hemlagad mat. Välkommen hit! Thank you.
kommit in på högerkanten. Han har samma uppställning med Tove Alm, Cornelia, Malin Sandberg. Fortfarande Kajsa på vänsterkanten. Och Amanda i mitten. Tove Alm. Och svensk hörner. Cornelia. Tove Alm då då. Malin, vi ser vad hon hittar på. Tillbaka till Cornelia. Malin igen. Tova. Cornelia. Facilitetsvarning. Bra inspel till Amanda. Vi får straff där. Va? Och gult kort till något spelare. Stora klassus i Sverige som vi får har ju den 6-talet. Det är ett rusfält bak. Och den så säkra straffskytten Nina Dano. Förhoppningsvis med sin vänsterhand kan lägga in då. Jajamän! Era till 4-5 går till 60 minuter. Sveriges nummer 19 gör sitt första mål, Nina Dano. Tekniskt fel utav norskorna och det är svensk boll. Cornelia. Tove Alm. Malin. Cornelia ut på kanten. Nej, det är faktiskt... Bra, fortsatt svensk boll. Nej, det var tekniskt fel. Fan och svensk boll. Bra. Tove Alm. Cornelia. Tillbaka till Tova. Utanför av Tove Alm. Tyvärr. Utvisning svensk. 2 minuter på Kardell. Nummer 6 gör sitt i Tore. Sverige lämnar målburen tom och bällen kommer in. Det spelar mitt. Det tog varm på vänsterkanten och Cornelia på högerkanten. Amanda kvar. Malin ut på kanten. Cornelia. Bällen. Kommer in. Kanten, Tove Alm. Tillbaka till bällen. Bällen till Malin. Malin tillbaka till bällen. Skjuter på något stopp. Och, vi har fortfarande en minut kvar utav utvisningen. Och norsk boll. Av norskorna och svensk.
Kerol. Malin. Bellen har inte bråttom. 20 sekunder kvar av utvisningen. Bellen. Bra. Facilitetsvarning. Kajsa, aj. Fastnar. Släppte vi förbi norskorna lätt i försvaret, så borde vi tagit i lite mer. Vi har 7-4 då till 7-4 då till Norge efter 20 minuters spel. Och vi har en underläge med 7-4. Vi har inte gjort mål på 10 minuter ungefär. Sedano kommer tappa den också. Svensk boll. Vi ser Dano, Cornelia och Bellen. Kajsa kvar på vänsterkanten. Ebba kvar på högerkanten och Amanda kvar i mitten. Dano ut på högerkanten. Och Bellen. Tillbaka till Dano, tillbaka till Bellen. Ut på Cornelia. Oj! Knuff i sidled. Svensk frikast. Vi ser då Cornelia. Bra! Fint inspel! Och Bellen drar in den där och vi har reducerat till 5-7. Vilma Sjölin har kommit in, nummer 22 i Sverige. Kantskott utav norskorna som gör 8-5. Elia Bellen. Dano. Bellen. Cornelia. Bellen. Dano. Dano. Håller fast den här. Frikastare. Ser vad vi hittar på för någonting. Dano tillbaka till Cornelia. Drar skott långt utanför. Och det är svensk boll. Norsk timeout rättare sagt. Men vi har 70 års erfarenhet av att leverera material till Storstockholms byggen har vi god förståelse för trossens behov. Med smarta logistiklösningar, rätt sortiment och vilja att göra det där lilla extra, ser vi till att göra rätt material på rätt plats och i rätt tid. Välkommen till Byggboden, oss proffsen. Sverige ligger under med 8-5 då de, efter 22 minuters spel, och Norge har bollen.
steg fel, Norge och svensk boll. Sandra Järvin har kommit in som nia, mitt nia. Och på kanten har Jack kommit in. Vi ser då Sandra. Bällen släpper den där till Dano. Sandra, Dano. Bällen. Sandra. Jajamän! Direkt. Bällen till Sandra. Och vi har reducerat till 6-8. Och Norge replikerar direkt. Norges nummer 11, Line Deida. Vilma Skrättling, mitt sexa. Stångar på bra med norsken där på linjen. Där får de bollen. Dano, Bällen, Sandra. Bällen igen. Fint inspel till Vilma, men tappar bollen tyvärr. Så tre bollar upp till Norge då efter 25 minuters spel. 9-6. Ja, de är fantastiskt fina kanter Norge och drar in många från kanten. Vi är svaga på kanten. Vi släpper in bollar på kanten. Hälften av målen kommer från kanten. Vi ser då Sandra till Bällen. Det döms offensiv foul. Och mål. Och vi har 11-6. Vi ser dem, Sandra. Dano. Jajamän, härligt skott av Dano. Och vi har reducerat till 7-11. Ja, så fyra bollar upp har vi i det här läget då. Norskarna trampar på. Passa upp nu. Oj, tresteg fel, tekniskt fel och svensk boll. Bra. Till Bällen. Bällen drar in den där, bra gjort. Reducerat, 8-11. Över och svensk boll. Härligt. En bra period av Sverige. Kajsa, Bällen, Dano, Bällen, Kajsa, Dano. Kajsa springer och byter. In kommer Sandra igen då. Och vi ser då. Jag får igång någonting igen. Sandra, Dano. Fint fångat på Dano. Fastnar. Sandra, Dano. Bällen. Tillbaka till Dano. Oj, svår passning av Dano till Bällen. Missas. Bällen har åt till bollen. Dano, passivitetsvarning. Förbi, trampa förbi och gör
ställningen till 9-11, endast två bollar. Åtta minuter och 9-11. 9-11. Bra. Bra jobbat av dina damer och försvaret. Jag tycker Dano är jätteduktig i försvaret på den här kanten. Släpper inte förbi någon. Och det vet Moskvarna om här. Passivitetsvarning. Aj, aj, aj. Vi tvingas abdikera där. Fint. Och Sverige hushåller med spelare. Sandra och Bellen spelar anfall. Enbart. Och vi trummar åter igång sista minuten då. Sandra, Dano. Sandra ut på kanten till Ebba. Ebba till Sandra. Sandra till Bellen. Går förbi ut på kanten. Hörna. Och det är fint om vi fick den här nu då. Så vi har 9-12. 9-12. Vi har 42 sekunder kvar. Vi skulle behöva två mål enbart inför andra halvlek. Jackie på kanten till Bellen. Sandra, Dano. Oj, vad gör Vilma där? Och slänger du bort bollen? Och vi har 20 jobbiga sekunder här då innan. Vi jobbar stenhårt i försvaret här nu, så det är det här. I stolpen, vi har tur. Mycket tur. 8 sekunder, kom igen nu. 5. Ja! Härligt. Fantastiskt bra utav Sverige och jobba kraft här. Vi har 10-12. Den första halvlek till slut på avslutet. Resultat Sverige 10-0. Ni kan passa på att besöka vår kafeteria och köpa lite riktiga och smörgås och annat gott. Den är öppen för er, det är bara att gå dit. Det Thank you.
halvlek då de med 2 måls underläge för Sverige. Har vi Sandra inne från början, Bellen, Nano, samma mitt, Kajsa, Amanda och på kanten har vi Kardell. Bellen tillbaka till Nano, ut på kanten till Sandra. Sandra som tappar bollen, Amanda håller på att fånga tillbaka den. Då har Kajsa på att låsa där. Aron vinklar in 3-målsledning. Sen Dano, Ellen, Sandra. Dano. Baka till Bellen. Pass upp nu. Inga tekniska fel. Snart passivitetsvarning, känns det som. Den kommer där. Dano. Bellen drar in den. Vi har 11-13, reducerat. Sverige är 20-15 år, Isabelle Andersson. Och återigen årsboll. Dano, Kardell. Ja, 11-14. Sandra, Amanda, Bellen. Baka till Dano. Drar in den också. Mycket snyggt. Samarbete Bellen, Dano. Vackert och snyggt. 12-14. Straffkast och utvisning då på Dano som åker på den. Och till Batilda då som har kommit in i andra halvlek. Ta den här då. Aj, nej. Alltså Tilda som står i andra halvlek här. Tilda Espling Ek helt enkelt. Åter 3 bollar. Och vi har en utvisning. Svårt läge för Sverige. Malin, Bellen. Tillbaka till Malin. Malin drar skott. Oh, vilken otur vi har i ribban. Och norsk. Bra konti. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Norska coachen kolar ner spelet med minuten kvar åt utvisningen. Kom igen i försvaret här nu då, får vi se. Kantskott och mål. Aj, aj, aj. Det är mycket kantmål från Norges sida. De är duktiga på kanten. Jätteduktiga. Och 2 bollar har plötsligt blivit 4 bollar med 30 sekunder kvar av utvisningen. Malin, Sandra, Amanda. Malin. Fin passning, jättefin passning. Fram till Kajsa. Kajsa Lallberg gör 13-16. Mycket vackert, men spelare mindre. Och kant igen. Övertramp den här gången. Och räddning också. Malin, Bellen, växlar, Malin, Sandra, ut på kanten,
Sandra igen då. Oj, Malin. Baka till bällen. Fin passning till Amanda. Som inte kommer upp i knästående i nedfällt läge och får iväg skottet, utan det blir frikast. Och passivitetsvarning. Bällen gör ett vänsteranskott, trängt läge. Vi kan inte ha mycket passningar kvar här nu när vi inte får med oss en straff där. Oj, oj, oj. De får ingenting för där Kajsa, utan de stymer helt enkelt. Passning fram till bällen som i princip blir fri. Går in reduceringen till 14-16 med 6 minuter spelat. Bra försvarsarbete av Sverige nu. Sandra. Sandra fram till bällen. Tillbaka till Sandra. Sandra går. Bällen på kanten till Kajsa. Kajsa bollar runt lite grann tillbaka till Sandra. Dana. Och in kommer Cornelia Dahlström på 9 meter tillbaka till Amanda. Amanda till Dana. Fin boll utav... Hildoms övertramp, en frikast dessförinnan. Fint framspel av Dano, trots allt. Sandra, Amanda, Dano. Oj, fint igen den här gången då. Skjuter Amanda tyvärr utanför, med mycket snyggt framspel. Kom igen nu då, tryck! Oj, för hård passning! Lite kyligare i uppkasten där när vi får det här kontringsläget. Vi har 14-16 då med 8 minuter spelat över andra halvlek. Publiken ställer upp här i mästerhallen. Som är betydligt kallare idag. Idag är det bara 30 grader mot gårdagens 35. Bra försvarsarbete åt Arno i försvaret. Bra Cornelia som bryter. Oj, oj, oj. Oj! Släpp bollen Amanda. Det är våran boll. Sandra, Amanda, Cornelia. Ligger runt, tillbaka till Dano. Cornelia, de håller på, blir det passivitetsvarning. Oj, och slänger Dano bort bollen. Vi gör några sådana här oförklariga grejer ibland. Vi tur stolparna med oss. Bra passning av damen den här gången till Kajsa. Fastnar då. Thank you.
Emma Wahlström kommer in på mitt. Mellan Cornelia då, Dano. Amanda ute och joggar lite grann på 9 meter. Cornelia. Baka till Dano. Till Cornelia. Nej. Emma ska det vara. Cornelia smyger lite grann. Oh, får inte ta det där. Norska coachen får tillsägelse på skarpen. Dan är stentuff i sitt försvarsarbete som är utvecklat, som har utvecklats det senaste året. Verkligen. Aj, aj, aj. Vinklar in den där bollen och vi har alltså 3 målsledning igen för Norge. Bällen kommer in. Emma kvar på mitten. Kajsa och Kardell på kanterna. Amanda på mitten. 3 bollar alltså. Vi ser då Emma. Dano. Bällen. Dano till bällen. Tillbaka till Dano. Vi har passivitetsvarning. Bällen tar sats och drar in reduceringen till 15-17. Och återigen, norskarna replikerar direkt. Och kom igen nu! Felpass på bällen och 3 mot 1. Och mål. Och vi har 19-15 till Norge. Schelin kommer in. Och mitt 6. Malin har kommit in. Och Tova Alm har kommit in på vänsterkanten. Vi ser då Tova. Växlar. Malin. Ut på kanten. Jajamän. Fint! Mycket bra gjort.
Det är Cardell som gör reduceringen till 16-19. Bra fångat! Spelet lugnas ner. Vi ser då Bellen, Smalin, Boval, Bellen, Smalin, tillbaka till Bellen. Aj, aj, aj! Där är vi inte med riktigt i det här inspelet. Kanske lite högt. Bra räddning, härligt! Bellen kommer med full hastighet. Ah, slarvigt. En två minuter på norska. Där har Sverige domslutet med sig lite grann, känns det som. Norges nummer 8, Mia Sevel, utvisas 2 minuter. Det är Malin, Bellen, Tova Alm. Tillbaka till Tova. Sätter full hastighet. Tillbaka till Malen. Bellen. Och där blir straffen. Och ingen mera. Stora straff i Sverige. Och våran så säkra straffskytt Lina Bamot kliver fram. Förhoppningsvis ska göra ställningen till bara 2 bollar här i mitten av andra halvlek, som det var vid starten, helt enkelt. Jajamän, klockren! Vi har 17-19. 17-19, det vill säga 2-målsledningen till Norge enbart. Det är 15 minuter spel, halva andra halvlek kvar. Norskarna har en utvisning här då. Och Sverige spelar med 2 målbur, norskorna. Och där slänger norskorna bort bollen. Det var bra. Vi har alltså chans att gå bara till 1 bolls underläge här. Tovalm, Bellen, Malen fortsätter, Cardell på kanten, Vilma i mitt, och Jackie på kanten, på vänsterkanten. Malin, aj, slarvigt spel. Det är 2 bollar, det blir 3 igen. Vanligt ord. Döms streamer. Och norsk boll. Och där är Sverige fulltaligt. Norge fulltaligt, berättade sig. Vi förvaltar inte det här överläget på ett optimalt sätt. Det är 3 bollar igen. Och 4 bollar. Ja, vi måste ha mer stringens i avkasten. Och få iväg de här eventuella kontringsmöjligheterna som finns. Då. Malin, Tova, får inte iväg skottet. Får coaching tips norskorna, vem som ska ta bollen i det här läget. Ett svårbedömt läge. Mm.
boll. Tova. Ja, slarvigt igen. Det borde vara svensk boll. Minuter spelat då och vi har fyra bollar upp till Norge. Så 21-17. Två bollar i halvlek och blir det fyra. Pass upp nu då. Viktigt anfall det här om vi kan ta det här. Straffkast. Jag tar i stolpen, mycket bra. Har vi lite tur? Det går åt ibland faktiskt. Drar ett skott den här gången, får hon inte in den och det blir kontring. Bra Nina. Det är norskorna här då. Återigen ett viktigt anfall och vi kan stoppa det här. Kan vi göra det återigen med att... Bällen släpper till Schelin. Och vi fått frikast. Cornelia Dam var inne, Vilma på kanten, Jackie. Ebba på kanten fortfarande. Bällen funderar vad hon ska göra. Tillbaka till Cornelia, tillbaka till Bällen. Tillbaka till Cornelia. Bra! Härligt! Bra Cornelia! Och vi har reducerat till 18-21. Tre bollar. Sverige kan nu framta att ni har skrivit ett första av Cornelia Dahlström. Ett anfall igen här nu, bara 10 minuter kvar. Tre bollar upp alltså. Bällen nyper den där. Bra gjort och lirar fram Dan och tar. Ja, de får inte ordning på benen där. Det är Vilma och Jackie. Och istället så har vi en straff. Sveriges nummer 7, Jackie Norén, och utvisas 2 minuter. Espling. Den här gången drar norskan in det där. Fem. Återigen fyra bollar. Norges nu, 8 minuter, tur i mål. Mia Sivere.
Sverige. Ja, då en utvisning dessutom. Vi spelar med tom målbur. Cornelia. Dano. Fintar. Vänster boll nära Stymer. Cornelia. Bellen. Cornelia. Dano. Fintar. Jag steg fel. Bellen räddar det där målet bakåt. Genom stark hemspring. Och time out Norge. Norge begär time out. Med mer än 70 års erfarenhet av att leverera material till Storstockholms byggen har vi god förståelse för Karlssons bygg. Med smarta logistiklösningar, rätt sortiment och vilja att göra det här nya extra, se till att göra rätt material på rätt plats och i rätt tid. Välkommen till Bygg Ole, oss proffsen. Sista 7,5 minuten och vi har 4 bollar upp. Det ser tufft ut för Sverige det här. Vi har en utvisning har vi. Och det är Norge som anfaller och kan gå för 5:e målet upp. Vilket de också gör. Cornelia. Lägger tillbaka till bällen. Zidano. Tillbaka till bällen. Skjuter igen. Och målvakten räddar. Norge som kan gå för sitt 6:e mål har passivitetsvarning. Bellen passar. Ebba och Damo passar. Och slutspel. Dano, Bellen, Dano. Den gången skjuter Dano och målvakten räddar igen. Norska målvakten har täppt igen helt enkelt. Och Kajsa lägger en punkt på norska spelare nummer 22. Kan i varje fall hitta på något.
proximitetsvarning. Norge, underanskott. Och norskorna har tur där som får tillbaka bollen och passivitetsvarningen upphör helt enkelt. Ja, det är ett långt anfall. Och det är svensk boll. Oj, fint inspel av bällen. Kajsa som drar den på tåspetsen på målvakten. Bollen då igen. 27 minuter spelat och 5 måls överläge då för Norge. Cornelia. Bällen. Sandberg har kommit in här på slutet på högerkanten. Målburen är tom helt enkelt. Spelar med 7-6. Cornelia, Malin, Bellen, Malin, Bellen. Ut på kanten, Kajsa som lägger den utanför. Och timeout Norge igen, Noron. Norge begär en timeout. Kvar då och det är 5 bollar upp för Norge. Det ska bli 6 bollar. Vi provar åter att spela 7-6. Malin,
ut på kanten. Ebba som misslyckas med stoppet. Sekunder kvar av matchen. Bellen fångar den där. Cornelia. Utvisning. Vi har alltså 15-16 sekunder kvar. Det är slut och det slutar 19-24. Så det är den sista målet.